Piratenpriset 2016 tilldelas... Viveka Lern! Sedan debuten 1975 med boken Stoppa tryckpressarna har det blivit ett 40-tal barn- och ungdomsböcker. Mest känd är hon kanske för sina romaner om folket på Saltön. Och nu tilldelas hon alltså Piratenpriset. Sanslöst! Jag kunde inte sova på 14 dagar. Jag bara tänkte, jag ska få det, jag. Det är fantastiskt.